Tjenare och hjärtligt välkomna att vara tillbaka då till dagens avsnitt. Jösses, vilken värme det har kommit. Och mygg är det ju så man blir ju helt skogstokig. Tror jag blir beten säkert 9 gånger i år utan mygg. Det känns ju gött. Jag tänkte faktiskt, jag har bara 2 paket. Jag tänkte jag skulle öppna. Jag ska bara hämta något och kutta med. Jag har ju min stora machete. Jag vet inte vart den har tagit vägen. Har du sett min machete? Nej. Nej, den är borta. Ja, jag får gå och leta. Jag får ta en kniv då. Om jag hittar någon kniv. Inte det heller, nej. Då får jag ta en sax. Jag har fått lite paket. Jag tänkte jag skulle öppna dem. Ett här och ett där. Sen har vi faktiskt slipat lite och sånt där. Men det är ju... Ja, så se vad jag har fått. I och för sig, jag vet ju vad jag har fått, men... Det kan vara lite för kul för de som inte vet. Vet du vad det är, Kevin? Absolut inte. Ha? Absolut inte. Det är så? Ja, jag vet inte vad det är. Spare parts. Det är ju lite sådär, jag behöver ha lite för att modda med. La. Lite paketet. Papper, det är bra grejer. Titta! Här har vi en. Jag behöver ju ha lite extra såna här nu för jag ska modda. En. En sån. Perfekt. Jag har fått det av Thomas. Thomas Tillman. Han skickade det till mig. Sen var han ju väldigt... Då var han väldigt lyhörd inuti filmen när jag sa att jag saknade en annan grej. Det här är guld. Titta! Blinkerspak. Det här är grejer. Nu har vi en blinkerspak. Den var rätt så fin faktiskt. Kanske skulle byta ut den i Tösas bil kanske. En blinkerspak till kombin. Även en baklampa. Så att jag tänkte det här blir kanon. Så att ja, jag fick ut av Thomas. Så jag började koppla bort all el och sånt där på det här. För det här ska jag ha hit bort sen. Jag har nämligen tänkt om lite. Jag har tänkt om med min tankpåfyllning. Här så ni får se idén i alla fall. Jag har tänkt om helt. Jag har skurit bort allt det här gamla fästena och svetsat i. För nu har jag fått hem gas. Så det är bara bra. Nu ska jag fortsätta. Kommer den sitta så. Sen kommer jag sätta dit en aktuator, tänkte jag. Så kommer den att gå ut så här. Bara rakt ut. Ungefär dit. Och så kan man vika den så sen. Så gör man så och så trycker man på knappen och så åker den in så. Tanken är så i alla fall. Vi får se om det går. Man ska inte dö nyfiken. Men jag tror det kommer funka. Jag tror det blir mycket lättare att jag gör så än att jag har den här vikdelen. För nu har det skavt här varje gång jag öppnat och stängt den. Och det vill jag ju inte. Så nu ska jag bara slipa rent här. Göra det helt slätt igen. Så kommer jag ju bygga ett fäste. Så kolven han kommer sitta längst upp här. Så kommer den bli en liten vinkel på. Ungefär, alltså kommer dit ungefär. Där. Och sen kommer den att sitta fast sen så. Då kommer man vika upp den och så kommer den dra ner. Ja, sen är det som vanligt. Alltid är det mat så fort den ska filma något. Får visa dig var den skulle sitta. Jag såg inte. Vadå? Vem? Vem var det som inte såg? Vi filmar. Alltså? Filmar var här. Ja, det. Där ja. Ja. Så. Där kommer den nog sitta. Han var i vägen. Ja. Så ungefär. Så kan jag ju vika den både ditåt och ditåt sen. Snyggast blir nog så. Ja, jag tror det. Det tror jag blir lite bättre. För den kolven kommer dra ut den med 10 mm. Men jag kommer flytta den så jag får 6... Nej, inte 10 mm utan 100 mm. 10 cm menar du? Ja, 10 cm. Ja. Men sen kommer jag ha den så att den är 60.
Så han går ut 60 mm. För då har jag 1 centimeter kvar från kanten här. Ja. Då tar inte varken gummit eller kromsar. Nej, då förstör man inte lika mycket. Det här blir kanon! Men nu fick jag en extra i alla fall så jag kan modda den. Det är bara att jag väntar på den här aktuatorn. Men den kommer inte förrän typ 22 september. Det är ju ett tag dit. Sen har vi faktiskt, både jag och vi satt dit stänklapparna. Stängslappsplåtarna har vi precis satt dit. Nu är de färdiga också. Nu är det klart. Båda sidor är färdigt. Istället för att köpa de där plåtarna som kostar typ 2 500 styck eller par. Kan man faktiskt göra dem själv. Lite billigare och lite lättare. Om man har plåt då förstås. Om man har lite plåt, ja. Så är det lätt. Sen har vi lagt på grund på skärmar. Skärmarna båda sidor har vi lagt grund på. Sen la vi grund på huven. Är grundad, men fick en krackelering. Eller, jag har haft 2 krackeleringar. Här upp. Här och, Ja, där och här. är det. Och där. Så det är bara att göra om och göra rätt. Så den får vi fixa till. Ja. Det var lite kul igår. Ja, skitsamma. Det är precis när jag stod här och filmade igår så ringde min sambo och då bröts filmen. Men ja, jag vet inte riktigt vart jag var igår, men vi får fortsätta idag då. Idag så tänkte jag, eller nu tänkte jag väl, jag fortsätter väl från föregående film. Jag måste byta den här på min 70. Den har gett upp nämligen. Jag hämtar lite common hand tools. 10 syl, spörmejsel och stjärnmejsel. Och en ljusomkopplare. Så vi går ut och byta den på 70, tänkte vi. Det blir bra. Får vi vara ute idag. Det är så fint väder så kan ju passa på att vara ute faktiskt. Jag ser om jag kan trycka in ner i hörnet här. Se om vi får plats. Så ja. Ja, närmare så där kan det nog inte komma, tror jag inte. Men här är min förnämliga ljusomkopplare. Men jag har ju faktiskt, jag får ta bort lite mer grejer. Jag får ta bort huvvajern. Även de här skruvarna som jag har satt här då, för att jag gillar ju inte de här papp med spikskenorna så att säga. Jag gillar inte dem. Jag tycker inte det sitter fast ordentligt då. Det här är mycket. Plus att varje gång jag tar bort de här panelerna så går de här sönder. Det kan vara rätt så skönt att ha såna här försänkta faktiskt. Jag kan ju tvinga den mattan bakom, men nu gör jag inte det. Det kan bra göra så här. Jag tycker det funkar lika bra faktiskt. Jag tycker det känns bättre på något sätt. Sen får man ju lossa till insteget här också. Instegslisten. Kanske inte ni ser det, men det är här i alla fall. Man hade varit nice med en sån här liten kamera som man kan sätta i panna typ. Då hade man sett allt. Så, då tar vi den också. Så. Så bara bryta upp den lite där. Han får se om det går. Ska man sätta den där, det vet jag. Sen är det ju... Jag ska se här. Om jag kommer upp dit.
Det då. Sitter ju faktiskt med 2 spår där. De här huvudvajrarna, va? Jag tycker det är rätt smidigt. Det finns faktiskt reglagevajer på, jag tror det är Biltema som har, jo det är det. Reglagevajer på Biltema funkar väldigt bra. Så. Faktiskt. Aj, får så ont i benen. Så. Nu är den borta. Nu kan vi ta bort panelen här. Så ja, nu fick vi bort den. Så. Och så kanar vi ut den lite försiktigt. Så. Ska vi titta och se. Och där är då den där. Börjar vi komma nära ljusomkopplaren. Där har vi nästa lager. Och här är nästa lager. Och bös där var det. Så vi ser vad vi har för ände på skruv här. Och hur den kabel till. Den är svart. Den hängde där bara. Vi ska hämta insekt tror jag. Insekt som vi har. Insekt. Vi kan nog köra med. Jag tar med skruvdragaren istället. Är det den eller är det den? En kära hjärtanes. Nej, vi tar spärr. Vi ser. Nej, den var nog alldeles för stor. Men det var inte den. Så, nu får jag sätta dit nyckeln på utsidan. Sitter nämligen muttrar på baksidan. Det här kan man nog säga att det här är den mest jobbiga biten, eftersom nu måste jag ju få inte att låsa här inne. Och så kan jag inte vara här samtidigt som jag är där ute. Behöver ha en extra hand till. Nej.
Jag ska hämta en svetstång så får vi se. Ska jag bara få så att han fastnar någonstans här, det är bra. Provar där. Vi provar där så får vi se. Jag tror att det gick. Jag vet inte om man bara snurrar där ute. Det är klart att den gör. Amen. Amen, seriöst eller? Nu börjar han votera här. Vad trött jag blir. Börjar den insektsskruven och rotera liksom, eller att inte den tar. Dessa ställningar och bröter. Stå upp. Det är så svårt att... Tur att det är en liten krage på, men... Nej, jag får väl skära av skruvarna då. Herre jävlar. Så det blir en bra film det här. Jag sitter på utsidan nu med tigersåg. Om jag kommer åt. Det vill säga. Det är klart att jag inte gör. Ja, en liten bromsljuskontakt. Det är rätt härligt. Byta en sån. Tack.
Kanske den andra lossar i alla fall. Så. Det var en borta. Baby. Kanske den här lossar i alla fall. Kan ju alltid hoppas. Jag gick till och med av, så det var ju jättebra. Så. Så där. Typ 14 minuter senare. Så. Men. Kan du stå still? Så. Här har vi det. Här är den nya. Så det är bara att skifta tåtarna. Så vi provar då. Kan det vara så att den här, det är någonstans den här svarta ska sitta naturligtvis, men varför har den ballat ur för? Jag får nog skala den lite, tror jag. Vi skalar den. Ja. Ja. Jag ska nog sitta på en där, tror jag. Men vi kan ju titta i elschemat för säkerhets skull. Det kan vi göra. Ska vi se här. Break contact. Hej. Så smidigt att ha det här elschemat faktiskt. Kan man ju bara titta. Tar vi in. Jag hade ju förut. High beam switch, ja precis. Som ni ser så är det inte ens finnas någon svart. Ser ni va? Finns inte någon svart. Det finns bara 2 röda, en gul, en grå. Så vad hör den svarta till då? Har en känsla av att det kan vara en jord. I och för sig så är det här en 70. Ja. Så att ja, man vet aldrig. You never know. Jag testar att lägga en bra jord där uppe så får vi se om det är något som hjälper. Inget där. Inget där. Inget där. Inget där. Det verkar som att den inte funkar. Men det lyser ju ingenting. Jag kollar nämligen på instrumentet också, för helljuset ska ju tända sig. Den kanske ska jorda i karossen. Testar igen. Nej. Vad stod det på den där då? Är det omvänd ordning på den där då? Nej, 56A, 56 och 56B. Ja.
Ingen skillnad alls. Jag är på att mixtra lite med den här. Jag ser om jag får liv i bröten här. Jag vet ju att en av den här röda är ju faktiskt för lampan upp till instrumentet. Känns ju nästan som att den här svarta, den har suttit här. Men det händer liksom ingenting. Funkar ljuset där ute? Nej. Där ute är det svart som natta. En kontakt som har släppt ifrån ljuskontakten. Nej. Nej, det är väl långsökt. Nej. Jag tror det kan vara så för att inte den här är jordad nu i karossen. Har ingen bra jord eller? Där då. Nej. Men alltså vad hör den svarte till? Det ska inte ens finnas någon svart. Funkar blinkersen? Ja, den funkar. Den funkar ju. Ljustutan. Men lampan lyser inte. Den gör så. Det är jättekonstigt. Nej. Funkar den heller då eller? För den här han har verkligen gett upp. Men jag har en till. Jag ska hämta in dit så vi se. Om jag hittar den. Jag ska ha en. Jag hittar den. Jag hittar den inte nu. Men det är jättekonstigt att inte det blinkar. Jag rundar då det här klippet. Jag orkar inte nu. Jag får börja fundera lite. Det kan ju ta flera timmar där om jag ska hålla på med el. Jag har inte ni lust att titta på, det kan jag lova. Inte jag heller. Tack för att ni tittade på dagens avsnitt. Så får jag önska er en riktigt trevlig vecka. Så hörs och syns vi. Adjö mina vänner.